If we don't stop. Mina sötnosar. Glad alla hjärtans dag på er. Happy Valentine's Day. Hur har er dag varit hittills? Har den varit bra? Har den varit dålig? Har den varit... Nja, den har varit sådär. Den har varit okej. Kommentera det gärna. Så vet jag hur er dag har varit idag. Min dag har varit jättebra. Jag fick en chokladask från min man. Ni får hänga med mig idag. Tänkte jag att... jag ska levla lite Concord här, eller Concord. Jag ville döpa denna häst till Concord, men det finns ju tyvärr inte, så blev det Concord istället. Tänkte jag skulle levla lite. Så det blir en liten speed levlingsvideo. Och sen tänkte jag, när jag har levlat klart lite grann, att ja, men ni får hänga med mig in i stallet när jag liksom fixar ordning lite, vad som ska... Om det är några hästar som ska ut i hagen, om det är några som ska in i hagen, om det är någon som ska... vilka hästar jag har kvar att levla. Jag tror att jag har 8 hästar kvar att levla, om jag inte missminner mig helt fel. Och så ska vi kolla lite om det är någon häst som har utrustning på sig kvar i hagen, som ska bort. Om det är några hästskor som ska tillbaka till garderoben eller inte. Och sen tänkte jag också att vi skulle rensa lite i garderoben om det är någonting som behöver slängas, om det är någonting som jag behöver liksom sortera. För att min ryggsäck ser ut så här just nu. Jag vet inte vad det är som har hänt egentligen. Utan jag skulle göra, eftersom att det är Alla hjärtans dag idag, så tänkte jag, men jag fotar lite, så skulle jag fota det här då som är från Alla hjärtans dag. Det blev inte jättebra, utan då tog jag det här sättet istället. Och allting finns i globala, tror jag. Den där finns också globala, tror jag. Så då blev det en rosa outfit istället, för jag hade en blå outfit innan. Men nu tog jag bort det, som att jag lärde detta. Så fick det bli det här sättet istället, så att det här ska rensas bort. Så då kör vi lite levlingsvideo här. Och sen när jag levlar klart lite grann, kanske jag ska försöka få upp honom till level 10 i alla fall. Innan vi är klara. Och sen får ni hänga med in i stallet. Jag bor på vingården dock. Men... Let's just do what you want to. Please don't be polite, 'cause I like your attitude. Let's forget about our curfew, 'cause all that is stuck in my head. It's me and you. Both speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, 'cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Around for the thrill of it. No.
So
strikes by my window. It's my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. Till level 9. Jag orkar inte sitta här till level 10 för då lär jag sitta här halva natten. Så vi ska ringa hem och ta ut det som är i väskan. För det ser hemskt ut. Jag vet inte hur det ser ut här i stallet. Jag tror att det är rätt lugnt. Nu ska vi se här. Ja, varför står du inne? Var det för att jag skulle fylla ut eller?
Vi har en level 1. Den här ska vara kvar i level 1. För att jag vill inte, eftersom att de här hästarna, moravhästarna, finns inte att köpa i stallet. Gå och köpa i spelet längre. Så får den här vara kvar i level 1. Jag vet inte när jag kommer levela den, men någon gång, men jag vet inte när, inte riktigt än. Den här gjorde vi en, när vi gjorde en sån här outfit och häst och outfit roulette. När min man hjälpte mig med det. Så att därför är den level 1, level 1 fortfarande. Jag vet inte riktigt vad det var som hände med min röst där. Men den är fortfarande level 1. Den ska levelas, vet jag. Den ska också levelas. Det är de nya morgonhästarna. Det levelar jag. Det ska jag levela sen. Varför står du där? Så ska det inte vara. Nu blev det rörigt här. Så ska det vara. Den är level 3, så den måste jag levela efter den där. Sen har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi har 7 hästar kvar att levela. 8 med den där, men... Nej. Så, då ställer vi dig i boxen så länge. Stopp. Jag måste kolla om vi har... Eller vi. Jag har någon häst i hagen som är... Har grimmare någonting på sig. Den här har jag fortfarande inte levlat. Den har jag inte levlat. Den har stått i stallet, jag vet inte hur många gånger. Och hur många dagar. Så frågan är om vi ska ställa dig där. För du är... Du måste levlas. Ser inte ut som att det är någon häst här som har grimmer. Inte här heller. Och inte där. Bra, good. Då har vi inga hästar där som är Ja. Här såg det kaos ut. Jag vet inte riktigt varför de här ligger där. Men det är väl säkerligen för att den flik är full. Här ska den hatten upp. Här är det fullt av hattar. Här har vi 2 flikar kvar, sen är den full. Det är ingenting här riktigt. Alltså jag har ju rensat ut extremt mycket kläder redan. Och vissa kläder går inte att få tag på i spelet. Vissa är för evenemang som man inte heller kan få tag på. För de kanske slutar med det en dag, inte vet jag. Nu är det ju inte alla hjärtans... Alltså det är alla hjärtans dag idag. Men vi har ju inte fått några alla hjärtans dag kläder. Utrustning, vi har inte fått koder eller någonting. Så det har ju inte kommit. Får se lite om det blir någonting sånt imorgon. Jag vet att championaten imorgon ska uppdateras. Står lite på deras hemsida, så det kan jag också länka i beskrivningen. Det där är en alla hjärtans dag klädsel. Nu ska se om jag kan få min gubbe och stå. Det här är ju en gammal alla hjärtans dag. Jag kommer inte riktigt ihåg om det var förra året eller om det var förra året efter det. Jag och mitt minne är som guldfisken. Så jag har en minne som guldfisk. Jag kommer inte riktigt ihåg när den där... När man fick den där. Eller när man kunde köpa den. Den finns ju dock att köpa i globala just nu. Och det går även det här sättet. Ja, inte det där. Jo, det där går också att köpa i globala. Den där vet jag inte ens om den går att köpa i globala regnet. Den är jättegullig. Jag vet inte riktigt vad jag skulle använda den till, men det är en högsommarsätt, så den vill jag inte slänga. Den här fick man väl i ett uppdrag, tror jag. Och det här tillhör belöningen under alla hjärtans. Jag tror att det ska stå alla hjärtans dag, men det står alla hjärtans. Så står det inget mer. 2020. Och den här går att köpa globala, tror jag. Varför har jag en där? Det måste ju vara den här. Men den är också från alla hjärtans dag. Den får gå in där. Någonting här jag skulle vilja. Nej,
tror inte det. Vad är det som ska... Ja, det är den jag har på mig. Jag bara, vad är det där? Varför är det en fläck där kvar? Ja, jag hade ingen annanstans att sätta dem här. Så då fick de bli... Jag har inte jättemycket linnen och sånt där i min garderob. Så därför fick de vara här bland... ja, skjortor och kavajer och sånt. Den ska upp där. Här är nostalgijackor. De här hade man förr i spelet. Väldigt såhär, ser ut som man har typ push-up BH liksom, om man tittar på den här. Så ser det ut som man har liksom... Det ser väldigt stort ut här. Jämför med vad det ser ut där liksom. Jag förstår inte riktigt vad det var som hände där. Någonting här? Nej, det här var ju från vintern när alla snöstormarna var i spelet. Nu är det vintern kvar i spelet fortfarande, men alltså vissa utav, för det här vet jag fick man i en värdekod på Star Stable. Men jag vet inte om den funkar riktigt, alltså om den funkar fortfarande, men vissa koder funkar fortfarande, vissa koder funkar inte. Det beror säkerligen på lite hur länge man har haft sitt konto, tror jag. Så till det här är det kaos, för här finns det inte en enda flik. Så att är det så typ att det kommer nya, ja men typ nya briller, eller om det kommer nya liksom accessoarer, så måste jag ju typ liksom sortera ut här liksom vad det är jag liksom, ja men den här behöver jag liksom inte, ja men då kan vi sälja den liksom. Jag vet dock inte varför jag har grönt hårband. Där tror jag att jag lägger där. Här har jag min lilla samling. Det här, alltså längst bak i fliken är det liksom som jag inte ska ha kvar, som jag kan sälja när jag vill liksom köpa någonting i spelet. Så nu har jag en flik kvar där liksom, om det skulle vara så att jag köper någonting eller om det kommer någonting. Och här har vi lite, vad heter det, inte byxor, men det är typ leggings bland klänningar, kjolar och shorts. Så det har vi där. Den där skulle vi kunna lägga där också. För den passar ju inte in i det här. Och sen har vi här. Här har jag försökt sortera efter färg. Går ju inte riktigt bra när det ser, liksom ser ut så här. I slutändan. Men jag försökte i alla fall. Och här har vi handskar och startutrustningen. Och det man fick när man började. När man fick i uppdrag liksom. Här har vi handskar. Inte för att jag vet varför jag ska ha typ så här många svarta handskar. Men jag vet att vissa är ifrån uppdrag och då vill inte jag riktigt sälja det. Men jag använder inte alla de här handskarna och jag har jättemycket vita handskar här också. Så att ja, nej, men det går bra nu typ. Och här har vi hur mycket skor som helst och stövlar. Jag vet dock inte varför de här ligger här, för det här är ju de som är korta. Här har jag bara tänkt att jag ska ha de som är långa. Så det där är ju en typ lång, men de här ska ju inte vara här eftersom att de här är korta. Och på andra fliken som är efter har jag de som är korta liksom. Så, då är ju då frågan är ju samma. Det är samma. Och det där är samma. Och här ser det bra ut. Jag vet inte riktigt varför jag har så många svarta stövlar. Tekniskt sett behöver jag inte det, men... och där har vi det. Och då ska vi lägga dem... Där tänker jag mig att de får vara så. Orangea och vilka som ska typ hit, för här har jag typ orangea. Typ. Och lite brunt, men det är lite brun orange typ. Så att jag måste kolla, den där är ju röd, säger ju Star Stable, men den ser mer ut som att den är orange. Den där är orange, och den är orange, och den är orange. Så den, och den, och den.
Alltså jag skulle inte clasha. Den här är ju röd. Men den här skulle jag inte clasha som röd. Inte i mina ögon. Så då. Den är röd. Den är ju vit men den är ju röd också. Och den skulle jag ju slänga. Där. Den är tekniskt sett röd också. Nu ska vi se. Den ska ner där. Men nu såg jag ju att, wow, att det var baronessan om 15. Så frågan är om vi ska köra en baronessan-köp innan vi avslutar för dagen. Tänker jag. Den där kan jag ju lägga där. Så jag ska bara kolla. Men ska vi köra i alla fall ett champonat. Det är ändå mitt favoritkämp. Där var en pant, så den tar vi. Och sen tänkte jag att vi avslutar. Jag ska redigera det här. Då det blev första videon blev på typ nästan en timme. Men det är ju speed leveling så att det går fort. Men dock måste jag redigera för att min dator mitt i liksom spelandet och inspelningen så ville min dator uppdatera. Så det kom upp en liten grej i min liksom här på mitten i liksom allting. När han bara, nu ska jag uppdatera nu. Så jag var tvungen att avbryta och liksom amen, uppdatera videon helt enkelt. Eller inte uppdatera videon, uppdatera datorn. Så det var det som hände liksom. Men. Så här. Det är 12 minuter kvar. Jag har levlat här. Just det, jag skulle ta panten som jag glömde där borta. Men sen är det ju... Där var också en pant. Gud, så mycket pant det var här. Eller det var kanske den jag skulle ta. Jag vet inte. Det var ingen mer pant här. Jag är jätteförvirrad. Det är så vanligt. Jag bara, jag är jätteförvirrad. Ovanligt. Nej. Så. Men som sagt. Hur har er dag varit? Min dag var bra. Jag sov till typ 5 på eftermiddagen. Lade klockan 7. Kommer inte ihåg, minns inte. Jag sov jättelänge. Men bara för att vi hade typ inte sovit på typ 2 dygn. Så jag behövde... vad heter det? Sova ut. Och det gjorde jag. Och där är man liksom lite seg och trött. Jag brukar ju, när jag kämpar så brukar jag aldrig ha på snöläget. För har man snöläget på så ser man inte alla de här typ stockarna, stenarna och allting. Så ett tips från mig är att när ni kämpar och ni inte har koll på vad som finns under snön så tycker jag att ni borde ta bort snöläget liksom. Och snön är kvar fram till slutet på februari. Just det, det är målan kämp som ska uppdateras imorgon, tror jag. Om jag inte missminner mig helt fel. Jag ska kolla vad heter det, vad som kommer på imorgon. Tänker jag mig så att jag inte säger någonting skumt. Så, vad händer här näst? Den 15 här. Klara, färdiga, Bobcats. Det står så här. Nu är jag inne på deras nyhetsblad på deras hemsida. Så jag kan länka den i beskrivningen så kan ni gå in dit och kolla själv. Men det står så här. Lär känna Jorviks elitridsportsförbund. Den officiella arrangören och sponsorn av champonat på Jorvik. Det har påbörjat projektet med att uppdatera champonaten efter hand. Med start den här veckan i Målan, gå inte spring till Målan. För att få den ordentliga välkomnanden till champonatet. Som alla nya spelare förtjänar. Som alla nya spelare förtjänar. Nu med extra Bobcat-känsla. Vi kommer att göra några smidiga förändringar för att förbereda inför våra lansering av hästframsteg. Basaren är tillbaka i Målen med fantastiska erbjudanden. Det är det som kommer imorgon. Och det som
sades nu när förra veckan, eller den här, nej, förra veckans onsdag, så kommer ju de här morgonhästarna och det, och då står ju alltid längst ner, kommer nästa vecka, så den här veckan, alltså imorgon, gör du redo för champonatfrosta, var det som stod liksom. Sigge! Hallå! Vad säger du? Det var hon, jag såg inte att hon var inne. Nu knäppte jag med fingrarna, jag vet inte riktigt varför jag gör det och varför jag alltid pratar med händerna. Men jag gör alltid det, om det kostar anledning. Ni kan inte se vad jag håller på med, men jag hade liksom typ behövt se vad jag håller på med för att liksom... Alltså det hade varit jätteroligt. Men. Köra detta och sen säger vi adjö. Helt enkelt. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the park. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Som sagt, glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera, så blir jag jätteglad. Och som sagt, välkommen till familjen. Hoppas på att du ska trivas som vanligt. Tusen tack för att du tittade in på denna video. Jag hoppas på att du får en fortsatt trevlig dag. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Ha det så bra! Hejdå! As long as we had each other, oh, everything was black and white.